Alltså, jag är ju så frisk annars. Du vet, jag har kunnat äta dålig mat och sur grädde och rå kyckling typ. Alltså du vet, jag liksom så här pansarmage och aldrig kan säga. Jag har aldrig kunnat föreställa mig det. Inte en chans. Jag heter Nadia Cassadei och jag har varit friidrottare sedan jag var 6 år gammal. Och runt 15 när jag började satsa rejält, riktigt. När jag visste att det här vill jag göra. Hej, det är jag som är Nadia Cassadei. Du följer väl med mig till OS i London 2012? Faller det en gång till eller? Jaha. Ja, då tar vi en gång till. Skitbra träning ju. 2012 hade jag tränat väldigt, väldigt bra. Så jag kom in i 2013 och var i suverän form idrottsmässigt. Och eftersom jag alltid haft så mycket energi så började jag reagera när jag började bli trött. Jag fortsatte tävla hela sommaren, hade kramper jättemycket i kroppen. Och sen slet jag av hälsenan under sommaren innan mitt VM-kval 2013. Och då kändes det som att kroppen var skör. Alltså det var något poröst i den, det kändes konstigt. De ringde mig och sa att du har lymfom. Och jag fattade ju inte, jag var lymfom, nu får du prata svenska liksom, för jag förstår inte vad lymfom är. Och så sa han att det är cancer i lymfsystemet. Sen blir det ju så här då att omvärlden kommer på mig. Och jag ringer runt och berättar för folk, min familj då, att jag har cancer. Och när de reagerar, då fattar jag så här, shit, alltså, det här är inte bra. Alltså det här kan ju gå skitdåligt. Ja. Sen så gick det väldigt snabbt, för jag lås ju in redan dagen efter. Jag fick en plan på hur de skulle gå tillväga. Och då blev jag hoppfull igen. Och då tänkte jag, det är klart jag klarar det här. Så kände jag under nästan hela tiden, förutom på nätterna. När jag satt ensam och var vaken. Jag ska köra Börje Salming och Patrik Sjöbergs lek. Ja! Jag jobbade mycket med att allt tar sin tid, allt är övergående. Det här kommer ta slut. Det finns en mållinje. Alltså, och det kan vara att jag dör, men det kan också vara att jag överlever. Idag mår jag bra. De säger att jag mår bra. Jag har gjort alla kontroller och jag är friskförklarad. Men jag har ju blivit väldigt nojig. Nu är jag tvåbarnsmamma och jag ska vara trött. Men blir jag väldigt trött en dag, då tänker jag ju direkt att nu, för jag får sådana flashbacks, att nu är jag sjuk igen. Så vissa nätter kan det vara väldigt jobbigt, men annars så mår jag bra. Ja. Att folk söker vård när de mår dåligt, det är så viktigt. Folk måste gå. Hade jag inte gått och kollat mig hade jag lika gärna... Alltså det hade kunnat sprida sig i hela kroppen. Så vid minsta symptom, varför inte gå och kolla sig när vi har den möjligheten i Sverige? Det gäller bara att komma dit och du måste gå dit. Har du minsta lilla symptom, känner du dig osäker, rädd, vad som helst, sök vård.